Hej så allihopa, detta är Simon Lucetti. Airboard. Det är kul! Så jävla... Fy fan. Ja, det där var... äckligt. Hej. Hejsan. Välkomna till Splay Studio. Här befinner jag mig. This is a vlog random thing. Som vanligt. Inga konstigheter har jag inte. Det kommer bli mycket videos från studion nu, det närmaste. För att jag har liksom ingen bra plats att spela in på. Så att jag tar över den här platsen och låtsas som att det är min, okej? Okay? Det är inte konstigt alls. Här finns vitt tyg och lampor och... ja, det är väl typ det som finns. Sladdar finns här massor. Titta vad mycket sladdar. Supermycket sladdar finns här. Det kan man säkert göra något kul med. Eller något. Det finns ju sånt här kul man kan ha. Filminspelning. Det är detta här. Det är en filminspelning. Okej. Jävlar. Så. Rätt ska ändå vara rätt. Och nu är det det. Så, vad har hänt i mitt liv på senaste tiden? Den senaste veckan sen vi hörde sist. Jag har jobbat. Och sen så var jag ute i helgen. Det var stökigt. Det ser himla sliten nu. Alltså det är verkligen som... så ont. Överallt. Kids, don't drink alcohol. Det började ju liksom i fredags. Då Theo var kvar här på kontoret. Jag stack hem. Räschade till mig lite som man gör. Ni vet. Tvättade av sig handfatet. Och sprayade på sig den där tredje duschen parfym. Och sen så... sen begav det sig. Gick tillbaka in till stan, gick till Phil's Burgers på Östermalm och mötte upp Theo. Not a sponsor. Sen efter det så gick vi tillbaka hit till kontoret och började leka med min airboard. Snudde en annan airboard. Oj, hallå lampan. Står du här och lyser? Va? Fan vad smutsig jag känner mig nu. Det här skapades. What the hell is going on? The dust has only just begun to form. Crop circles in the carpet, sinking feeling. Och jag höll på att ramla. Simon, I'm coming for you, boy. Oh, don't you try and run away from me. I'll catch you any day. Oh. Det var intens. Hej. Hey. Okej. Okay. You do so. Ja, jag tänker, jag vet inte om jag ska ta det här vidare. Ha det bra då, vi ses imorgon. Life. Har ni haft en bra helg? Vad har jag mer gjort senaste tiden? Jo, jag har spelat in en video i samarbete med Nordea. Jag fick åka och besöka mitt drömboende. Hejsan allihopa, det är jag som är Simon Lucetti. Och idag tänkte jag att jag skulle visa er mitt drömboende. Jag befinner mig just nu i Vasastan i Stockholm. Och här, bakom den här dörren, finns troligtvis min drömlägenhet. Så nu tycker jag vi går in och tittar på den. Gå en liten tour och titta på den. Det passar ju bra nu när jag letar lägenhet. Då kan man säga att det här... kommer jag aldrig ha råd med. Då slutar vi titta på det här. Och så går vi och tittar här borta i den här. I skrubben här borta. Den köper jag. Vi skrubben. Det är mer min prisklass. Ja. Ja. Men det var en ganska trevlig inspelning. Så om ni vill se den filmen. Så finns det en länk i beskrivningen nedanför. Ni kan klicka på den så kommer ni direkt till den. Jag vet att Keio och Antti gjorde samma sak. Så de borde ni också se. Det är mycket, mycket festligt. Och ja, förutom det har jag inte så jävla mycket att berätta egentligen. Livet rullar på. Det kommer en ny Ask-video senare i veckan. Tinder-videon kommer upp snart, jag lovar. Ska jag bara se till att göra den också. I will make a Tinder-video happen for you guys. Vad var det för något? Ibland är jag så awkward. Nu ska jag sluta pladdra som om ni faktiskt vore mina riktiga kompisar. För att jag ser inte ens här. Jag vet inte ens vem är du ens. Hej. Sen får ni ta hand om andra kings. Så ses vi när vi ses. Hej.